Stort välkommen till ett nytt avsnitt. Jag hade tänkt att göra ett avsnitt idag, men sen så blev jag magsjuk under natten och eh, bara ätit två bananer. Då, så jag är lite låg på energi. Så tänkte jag bara, vad fan, det händer så mycket krypto och eh, jag vill göra ett avsnitt, så vi kör. Och eh, man glömmer bort hur viktig ens hälsa egentligen är när man är sjuk eller runt i huvudet eller i, i magen. Så att eh, oavsett hur mycket pengar man gör, det är på ditt jobb eller investeringar eller på fotboll i mitt fall, så eh, spelar det ingen roll om man inte har hälsan. Så att, eh, jag vill ändå försöka få fram ett budskap om att hälsa är nummer ett. och Sen så kan man ha pengar och andra saker lite längre ner, men har man inte hälsa så har man ingenting. Så att eh, gå ut och träna eller gå och av om kosten om ni är feta. För att eh, du är inte ditt bästa jag om du inte tar hand om min hälsa. och hälsa. Ja, på tal om varför jag är magsjuk och vad jag vill komma till är att oavsett om jag har pengar, en, två, tre, fyra miljoner, vad det nu är, så är det blir så jag kan jag bara varenda sak, varenda peng, eller mot att ha hälsa när man bara mår bra och njuta av det och vara tacksam över det. Så om man mår bra varje dag och de flesta gör oftast det och inte har kanske några så sjukdomar, så var tacksamma. Men vi hoppar in i, här i krypten. Fiat, kryptocykeln, till bitcoin, och sen till large caps, sen till mid caps, low caps. Blir rik på bitcoin? Tecken, kan man bli det fortfarande? Krypten är den snabbaste hästen. Och Theta på varje Samsung-telefon och i mobiltelefon och tjäna passiv inkomst i t -fuel. Och så T-drop, jag, jag har nämnt det tidigare i Telegramgruppen men jag har inte nämnt det på Youtube än. Jag tänkte att det var dags att i alla fall nämna T-drop sen får ni göra hur ni vill där, om ni vill köpa eller inte. Hur okay, så så fungerar dessa kryptocyklerna då? Ofta så har ju folk fiat-pengar, fiat-pengar är dollar, euro, svenska kronor. Egentligen verkar det ingenting. ingenting, kan bara trycka pengar på ett knapptryck. Så köper man bitcoin och så går bitcoin upp i pris och sen så när bitcoin går sidled eller går ner lite så brukar large caps, ethereum, solana, Binance smart chain, även Chainlink börjar bli snart ett large cap. Sen blir det mid caps, då Theta och t-fuel kan man kalla mid caps och sen så de har low caps. T-fuel är på gränsen till ett low cap, men i alla fall t-drop är low cap. Där det är högre risk men kanske okända coins så pumpar de ännu mer, men det är ofta senare i cykeln. Och Just nu är vi ju... Bitcoin pumpar, large cap pumpar med lite men den här riktiga all har vi inte nått än. Det här med när bitcoin bara står stilla eller till och med gå ner lite. Oftast på en platå och då har vi inte sett den. Och altcoins brukar pumpa så här 30, 40, 50 procent om dagen. Och den, Vi har sett det vissa coins, men inte den här riktiga riktiga coins äh, craziness och den kommer förmodligen, med stor sannolikhet väldigt snart. Så kan du bli rik på bitcoin då. Det är alltid relativt, vad är rik? Om vi säger 10 000 kronor och vi köper bitcoin idag på runt 72 000. Okej, okay, vi säger den dubblar sig eller tripplar sig, gör 200%. Ja, va, Vad skulle du göra med 30 000? Alltså gör 3 x skulle det kommer ingenstans. Men kan du göra 10, 20 x på 100 000? Så kanske du kan lägga in en kontantinsats i lägenhet. 200 000, gör 20 x på 10 000 kronor. Ja, där, där bör vi snacka om lite så här life changing gains som man brukar prata om att kan du köpa lägenhet eller kanske en bil som du vill ha åka på en magisk jorden eller vad det nu är då ändrar det ditt liv. Och de gains kan man inte göra riktigt med bitcoin på kort tid uh, som jag ser det. På lång sikt absolut kan bitcoin tjäxa men det snackar vi kanske om 5, 6, 7 år. Eller mindre, men de andra går mycket snabbare. Så krypto, vad menar du? När jag säger att krypto är den snabbaste hästen... Allt går i cykler, som vi har pratat om. Det brukar liksom tre till fem års cykler. Nu är vi i början, på ny, eller kanske andra året, av en ny cykel. Förra året var det eller marknaden by spring. Nu är vi inne på sommar. Här. Och förmodligen har vi ett år till med uppgång. Men i alla fall 2024 kommer mycket gå upp. Varför ska man inte köpa aktier? då? Det kan du göra om man kollar på datan, inte vad jag tycker eller hur jag känner utan kolla på datan. Så när lik likviditeten går upp, när man trycker mer pengar och likviditeten tar fart igen. Då går allt oftast upp, alltså om det är bra saker såklart. Och den snabbaste hästen är krypto. Om allt går upp så här så går krypto upp ännu mer. Så när man kollar på datan, skit i känslor och så här, kolla businesscykel, kolla datan, vad är det som går upp mest? Det är krypto. Den snabbaste teknologin som har fått adoption är AI Vi innan det krypto. Men ska man då köpa någonting för att göra profit så är det krypto som gäller. För att säga krypto och AI det, är det här nya som händer. ju. Nvidia har du ju den vanliga världen, köpa en vanlig aktie, Nvidia som också håller på med AI. Men så har du krypto som FAI till exempel och t De kommer förmodligen bara liksom the backbone av den här nya teknologin och för att få den här datorkraften att fungera för det krävs oerhört mycket datorkraft för att hålla igång de här AI-maskinerna. Det blir bara sitt början på det det är därför det också svettar pumpar och sen har de massa saker på gång med Las Vegas Knights och NFTs och det kommer till T-drop lite senare. Så att om då allting går upp i de här cyklerna som 2024, vinner i sommaren nu här i, i ekonomin, i tillgångar, på aktiemarknaden och, och så här. Varför investerar man då inte i den snabbaste hästen som är krypto? Ska ska folk tycka så att, är du bara gamla i krypto. Uh, nej, jag gammal inte. Jag kollar på vad datan visar skulle du vara och så köper du Ethereum, Bitcoin och kanske Solana. Det är liksom, och så följer du den, eller upp till 10 om du ska vara jättesäker. Men den är även den snabbare än allt annat. Och om du ska slå den här inflationen som har hänt de senaste åren. Då måste du liksom slå 15% om året. Så om, om, om index är 8, 9%, 10% eller 12% då i bästa fall går det plus minus noll bästa fall går upp plus minus noll. Så varför? Okej, okay, om du har flera miljoner 10 miljoner uppåt skulle jag säga, eller 5 miljoner uppåt. Då kanske du vill bara hålla dig, hålla ditt värde. Du är nöjd med 10 procent per år som index brukar ge nu för tiden. Absolut, om du vill bara köra safe, safe, safe. Men vill man göra riktiga pengar och även gå plus då fungerar inte den vanliga strategin på samma sätt. Och en sak som jag har lagt märke till när alla vet om en sak som du har alla bara köp index och kör 8-7% procent ja, om alla gör det ja då kommer inte heller göra, du kommer aldrig bli superrik. Du kommer aldrig bli rik-rik. Så om du ska göra stora pengar då kan du aldrig göra vad majoriteten gör. Det är annan fem om du redan har flera miljoner. Vi snackar inte om det här att du ska bevara din rikedom. Vi snackar mer om hur du ska skapa rikedom. Och då måste du gå emot strömmen och det är underlättar om du har information som inte majoriteten har. Så här information förstår inte många. Även smarta människor jag pratar med som är 50 år årsåldern 6-årsåldern, de fattar inte det här krypten bara... Det är, det är en bubbla, det är en bubbla. Det blir små bubblor som går ner och upp, för sig är cykler, fast över tid går det uppåt. Så skickade jag till en, en, en miljonär som har en del pengar. Då skickade han tillbaka den här eh, tulpanbilden på eh, tul tulips, tulpanerna i Holland på 1600-talet. Och Den varade ungefär tre år. Alltså det blev jättedyrt med tulpaner, så började alla odla tulpaner och så fick vi såklart eh, eh, tulpanlökar. Eh, tulpanlökarna eh, blev helt... Eh, övervärderade och sen så började alla odla och, och sen så ja... blev det ingenting av det och så kraschade det totalt. Men bitcoin kraschar ju inte till noll. den kommer tillbaka och så går det upp över tid. så den, Det är den enklaste enklaste argumentet att argumentera bort och det är det första man får. Alltid i varje cykel så kommer folk skicka nu till er eller till mig och kolla tulpanlökarna. Det, det är en bubbla, det är en bubbla, det är en bubbla. Ja men Om bitcoin går upp över tid, alltid, under en cykel. då är det ju ingen, ingen bubbla. Det är en tillfällig bubbla. Det förstår inte folk. Och folk har svårt att, de tycker att det är större risk i krypto än aktiemarknaden men det stämmer inte. Bitcoin och krypto är... Vi har aldrig sett detta tidigare. Det är den största makroincidenten garanterade <går> våra liv under flera, flera, flera år. och Det gäller att ta tillvara på den tiden för det kommer inte att vara så här länge. För just nu är det rätt enkelt att förstå hur cykeln fungerar, en business -cykel. Men efter de här några år, när mer och mer folk börjar förstå och teknologin, vi vet inte vad det händer med teknologin, om den blir dyrare eller billigare, eller AI ah, börjar träda så det blir en annan aktör på marknaden, vi vet inte. Så det gäller att ta tillvara på den här chansen innan det blir för... När majoriteten förstår det. För Nu är det även de som investerar i aktiemarknaden som är insatta som inte förstår krypto, som inte förstår den snabbaste hästen. Vilket är magiskt för oss som sitter här och, och lyssnar på och investerar i krypto. Så att... Det gäller att eh, se den hela stora bilden och inte kolla blind på dag för dag angående priset och vad mainstream media säger åt gällande bitcoin och så här. För mycket av det stämmer inte. Och ska man lyssna på mainstream media så har bitcoin dött tusen gånger och sen så är det alltid en bubbla, alltid en bubbla när det pumpar och sen dör bitcoin när priset går ner. Och under tre års tid så är det den bästa tillgången i hela världen, bästa tillgången i hela världen så det du ett år som är den värsta i av de stora tillgångarna i världen. Så om du bör vet det och du fortsätter. Än en gång ser vi här nu, förra året var det bästa 2023. 2024 också bästa tillgången. 2025 förmodligen också, 2026 kommer förmodligen vara den värsta om man kollar cykeln. Så är man, vill man säkra upp så ska man ta lite vinst för 2025 skulle jag säga. Och sen så tar man money supply money supply, hur mycket pengar som trycks. för det trycks en jävla massa pengar över hela världen framförallt i USA och Kina nu. Och allt annat går i sidled eller till och med ned om du tar money supply. Om du tar den grafen bredvid tillgångar som index så alltså går det ofta i sidled. Så aktiemarknaden har inte gått upp sedan 2028 om ni tar många pengar som är tryckts. Men tar man krypto så är det den enda tillgången som gått upp tillsammans med IT-aktier. Men krypto dödar också i procentuell uppgång IT-aktier. Så krypto är den snabbaste hästen. Och vill man då inte vara så, varför ska jag köpa det? Jag kan inte lägga tid på det ett dugg. Ja, då har du de stora, Theon, Bifcoin, så Skulle nästan säga chaining till in på den där. Och sen så jag går ett steg under och vill göra riktiga, stora sent 10 gånger pengarna, 20 gånger pengarna, 30 gånger pengarna då går jag ner på de här andra, THETA och T-Fuel och T-Drop som jag tänkte prata om lite nu. Vad är då T-Drop? T-Drop är en valuta som används på THETA-Drop, deras hemsida. THETA-Drop är där man släpper NFTs, man kan få Eh, VIP-biljetter till Las Vegas eh, Golden Knights matcher. Eh, man kan få tillgång, för tillgång till eh, olika dropp, NFT-drop, på deras plattform. Eh, du kan steka T-drop och få lite passiv inkomst. Eh, T-drop kommer vara en governance token, alltså man kan vara med och rösta fram saker och så här på Theta Drop. Så det är Theta Drop själva, Theta lab själva som har skapat T-drop som är med ute lutar på Thetas net, eh, blockchain. Och T-drop är eh, ja, större risk än Theta T-fuel. Så om man vill köpa tidrop gör man det på Gateio. Lättast. Och jag skulle bara sätta inte så mycket där. En liten summa. För det är en sån som kan gå 50x. Absolut. Den är väldigt, väldigt, låg, värderad nu. Gått ner riktigt mycket sedan den lanserades för två år sedan. Så uppgången där kan bli galen. Men den kan också stå still. Det är lite högre risk. Men jag, jag tror ändå rätt mycket på t -drop. För att När folk förstår NFTs och man behöver T-drop på deras plattform, Theta Drops plattform och man kan vinna biljetter, man kan få tillgång, Alltså det kan vara guld, silver och brons VIP på Theta Drop. Jag är brons, då måste man ha 50 000 T-drop. Gold är 5 miljoner och är du gold får du massa förköpschanser till massa saker, till massa drop och så. Det är ju tillitin. Och um, Det kommer en längre video om uh, vad portföljen är värd här i dagarna och uh, vi nådde en, nådde en fin milstolpe där så det var, det var kul. Även om man är lite kass i magen och låg energi så, så kan jag. Ändå, uh, vara glad över det, med vilket man är. Och um, Det är inte dags att ta profit än inte för min del. Sen får ni göra vad ni vill. man kan, Det är aldrig fel att ta profit. Ta ut det man satt kanske, om man gjort 2-3 Ja. Och krypto.com och använder jag lättast. Där man kan ta ut och använda Visakortet och köpa och även beställa ett krypto.com Visakort. Då kan spendera saker på det och sälja på ett enkelt sätt. Men är det några frågor eller funderingar ni har så skriv till mig och joina Telegramgruppen för att få mer updates som är dagliga updates när det händer saker med teknisk analys och, och lite annat. Ja, stort tack för att ni var här och lyssnade så har förmodligen den här resan bara påbörjats tillsammans. Så det blir kul Kul år framför oss. Kul sommar framförallt. Ha det fint så länge. Ciao.